nu ska vi... Jag tar ett varv till. Hej! Hej! Det är bra. Tja! Vad ni är brunbrända, vad har ni varit? Dubai och Mauritius. Ja. Ursäkta. Det var inte så trist. Nej, det var nice. Men ni kom hem bara för den här festen, eller hur? Bara för det här. Ja, vi älskar fest. Vad har ni på er? Berätta. Jag har på mig en klänning från det italienska märket Twinset. I och med att jag är italienare själv får man ju representera lite. Och så kör jag osminkad. Alltså, får man vara så här vacker? Alltså, det är ju fantastiskt. Vad roligt! Ja, jag tänker om killarna kan gå osminkade så kan jag. Bra! Vilket, alltså förlåt, vilket statement! Bra! Verkligen. Bra statement, tycker jag också. Jag är, det är ju också tramsigt att man ska behöva bli imponerad, men man blir ju det ändå. Det är inte bra. Nej. Precis, bra förebild säger vi. Vad har du på dig? En suit från Admin. Admin heter det. Admin, exakt. Jag är inte lika bra som hon. Googla det. Här. Exakt. Från Volt Fashion. Men jag har ganska dålig koll annars liksom, på vad saker heter. Men det är väl det. Som så här, ah, men det där var snyggt. Men hon brukar ha mer koll på den delen. Och egentligen är det ju bara så här gala sammanhang som det är viktigt att ha koll på vad de heter. Annars är det bara att ha på sig det man tycker snyggt. Exakt. Jag går inte jättemycket på modegalor, kanske. Vi är glada att du är här. Tack. Vad ser ni fram emot mest här ikväll? Modevisningen. Då önskar jag att ni får ha en jättehärlig kväll och tack för att ni stannade till oss. Tack. Vi tar en liten kort paus. Rängen, var är de ifrån? De är från Dolce & Gabbana. De är helt fantastiska.